Ett bra nyhetstips kan vara en rad olika saker. Det kan vara den här lilla, lustiga, udda detaljen som vi inte kände till. Det kan vara ett information om ett avslöjande, om fusk eller oegentligheter som blir en stor riksnyhet. Det kan också vara en snabb information omkring en dramatisk nyhetshändelse som vi inte hade kunnat få tag på så tidigt själva. Men om man ser vad som är gemensamt för tips som vi ofta brukar belöna, det är att dels att de är så konkreta och detaljerade som det bara går. Dels att man hör av sig direkt så fort man sitter på informationen. Och också att man vågar lita på att vi kan bevara en hemlighet. Alltså att man lämnar ut sina kontaktuppgifter och litar på att vi skyddar enligt källskyddet. Första bilden jag skulle vilja ta upp här, den togs av Daniel Samuelsson. Han befann sig på ett Öresundståg mitt ute på bron när plötsligt bredvid honom tågdörrarna slås upp i farten. Fartvinden susar och det larmar och har sig och två personer springer fram för att försöka pressa samman dörrarna. Daniel Samuelsson inser vilken vardagsdramatik han bevittnar just då och tar en bild av händelsen. När allt har lugnat ner sig så skickar han bilden till oss. Den hamnar på tidningens första sida, stort dragen, och det blir en väldig uppmärksamhet. Och precis som i många andra fall så fick vi också in en rad följtips kring den här händelsen som vi hade stor nytta av. Ett annat exempel som jag skulle vilja ta upp, det är en film från en läsare tagen med mobilkamera där själva filmen är hela grunden till att nyheten kan bli till. Det hade 2007 förekommit uppgifter om att en polisman under en utryckning till Herrgården i Malmö hade dragit sitt vapen i en ganska lugn situation mitt ibland mycket människor. Polisen sa ingenting om det, men efter bara någon dag så kom det en läsarfilm som en person hade tagit med sin mobilkamera som visade att så här var fallet, bortom all önskvärd tydlighet. Och den blev också en belönad och väldigt sedd och stark film. Roger Svensson på Linderödsåsen, han hade installerat en övervakningskamera. I den, så det var nog samma kväll som han gjorde det, så lyckades han fånga den meteorit som for in över Skåne och Danmark i januari 2009. Han skickade den filmen till oss och det är alltså den all time high mest tittade film som vi har visat fram. Den har över 100,000 visningar och blev en succé över hela världen faktiskt. Vi slog till och gav Roger en dubbel belöning så han fick 10 000 för sin film och det var den sannoliken värd. Om du har ett tips eller material som du vill dela med dig av, en film eller en bild, så tveka inte att höra av dig till oss. Du kan göra det på flera olika sätt. Du kan ringa vår tipstelefon på 040 28 12 34. Du kan mmsa på 71234 eller du kan mejla på 71234@sydsvenskan.se. Och tänk på att vi varje månad belönar både bästa nyhetstipset och bästa bilden eller filmen med 5 000 kronor vardera.